Genom er curling och ett jolle skrev ni våra manus och vi fick alla offerroller. Och här står vi nu på scenen med darrande ben men oförmögna att förstå att vi själva kan välja våra repliker, så står vi och skriker på varandra, på andra. Att vi för fan har gjort vårt bästa och lärt oss det mesta om historia och kretskort, surdegsbröd och hemgjort fikabröd av virkan, om terrorister och nynazister, fönsterlister och köttklister, ensamkommande flyktingbarn, modebloggar och mandelkvarn, tårtdekorationer och marsipan, DJ-artister, Greenpeace-aktivister, FN, NATO, EU, EMU, GMO, BMI, demokrati, elallergi, bovete, matvete, 5-2-diet för i helvete. Vi kan allt om detoxkurer och lemurer. Och med våra svärd av lärdom fäktas vi mot skuggfigurer. För vi är för stora och för små för att förstå att det bara är att riva sitt manus och gå. Ut genom kulisserna, bort från de dåliga kompromisserna vi gör för att möta alla idealen. Inte vet jag, men jorden fortsätter nog att snurra även den dagen som du är borta. Våra tillkortakommanden kommer inte att få hösten att sluta komma efter sommaren. Vi är barn av idag, för lite jantelag, för mycket jag. Det är klart att man inte kan vara svag, så vi slåss till vårt sista andetag. Kämpa febrilt för att finna lycka, men vet du, ibland kan jag tycka att glädje verkar komma till den som ler, och kärlek verkar komma till den som ger. Så jag tror att vi måste släppa kunskap och klokskap, sluta fösas fram som allvetande boskap, sluta vara nyskapande, våga vara skapliga. Jag tror att vi måste leva mer och skratta och sjunga tills natten vaknar och dansa så att marken skakar.